Nu sitter jag i originalet. Det här är en bil från 1970. På den tiden så såldes 40% av alla 911 med targatak. Jag förstår ju varför. Men varför slutade Porsche att bygga targorna, de riktigt äkta targorna? Det blev ju till sist bilar med stora glastak. Inte alls samma sak. Men nu ska vi se vad det stora problemet var med den här bilen. Öppnar huven. Kliver ut. Så det är två stycken skivor av aluminium, right? Spänner på. Spänner ut. Taket på med den. In med små piggar bak. Vi trycker ner. Sorry. Två stycken handtag. Trycker ner. Och drar åt med handtagen. Hur lång tid tog det? Tog någon halv minut. Men det var just det här som inte Porsche-kunderna stod ut med. Det var för komplicerat. Man ville ha det automatiskt. Och det lyckas man alltså inte göra för nu. Och där står då svaret på Porsche-entusiasternas önskan. En bil som tar av targataget helt automatiskt. Porsche har alltså gjort den här targan eftersom de kan. Tidigare hade man inte tekniken för att bygga en sån här avancerad bil. Den största utmaningen, det har varit att få den här targabågen och taket inte flexa, att inte röra sig när man kör. Pre-production-bilar, prototyper körde man 500 mil på Nürburgring, 200 mil på Nardo, bara för att se att det fortfarande håller. Men nu ska vi se på Magic här. Det ska ta 19 sekunder att öppna upp bilen. Vi håller ner. Bak med hela rutan, den här sektionen tror jag väger 30 kilo. Så kommer taket ner, lägger sig i bagagetrymmet och så på igen. 19 sekunder. Det som är fascinerande tycker jag är ändå de här flapparna som gör det hela så elegant. Det finns en knapp som man verkligen ska ställa extra när man köper en targa. Och det är den här lilla knappen som gör att avgasljudet blir högre. Helt underbart. Nästan att slänga bort pengar att inte kunna lyssna på motorn. Vi vet alltså varför Porsche tog sån tid på sig att bygga en ny targa. Det var tekniken som inte fanns. Men det finns tre frågor som jag ska försöka svara på. Det första är, varför köper 90% med PDK-låda och inte manuell låda? Varför finns den bara med fyrhjulsdrift, inte med bakhjulsdrift? Och vilken version skulle jag köpa? Manuell eller PDK?